Söndagens predikan, 29 september var det, är från Efesierbrevet 2, vers 11-22 i Efesierbrevet, som det är bra om du läser innan för att förstå sammanhanget. Och det här avsnittet handlar om enhet och fred i Kristus. Och det är också huvudbudskapet i Efesierbrevet, i Kristus. Precis som Jesus så var alla de första kristna judar. Och ett yttre kännetecken för det var att de judiska männen var omskurna som ett tecken på det förbund Gud slöt med Israel, Guds folk. När Jesus kom så visade han att den kristna tron inte bara gällde det judiska folket utan alla människor. Därför så växte det fram församlingar som bestod av hedna kristna, alltså kristna som inte hade någon judisk bakgrund, precis som vi idag. Och många av de hedna kristna var mottagare av Efesierbrevet. Och det låter inte så konstigt eller så kontroversiellt för oss, men det var väldigt speciellt på den här tiden. Paulus hade erfarenhet av splittring eller stark uppdelning mellan judar och hedningar. Och hedningarna, de levde långt ifrån Gud och fick bland annat inte gå in i templets förgård utan blev då bestraffade. I Jerusalems tempel så fanns det en mur som vid dödsstraff utestängde hedningarna från Israels inre förgård. Judarna var Guds utvalda folk och därför stod de Gud nära. Och det här var två olika grupper som hade en stark mur som skilde dem åt från att komma nära varandra och nära Gud tillsammans. Det var inga goda relationer mellan dem, för de hade ingen gemenskap. De levde inte i fred och inte i harmoni med varandra. Detta var innan Kristus kom. Kom ihåg, säger Paulus. Ja, vad är det de ska komma ihåg? Jo, han vill att de ska komma ihåg hur det var för dem innan Kristus kom. Att de var utan Kristus, de var utanför medborgarskapet med Israel, utan hopp, utan Gud när de levde i världen. Men tack vare att Kristus kom har alla som var långt ifrån Gud kommit nära genom Kristi blod. Och vad är det speciella med Jesu blod? Genom hela Bibeln så kan man läsa om hur blodet överlag har en mycket central roll. I blodet fanns livet, och det är ju så fortfarande. Och därför behövdes det blodsoffer för att skona dem som har blivit dödsdömda. Och i Gamla testamentet offrade man ett djur för att försöka försoning, att söka försoning med Gud. Lammet som i andra Mosebok 12 blev i den första påsken en symbol för Jesus Kristus som det felfria lammet som slaktades och vars blod ströks över dörrposten för att rädda familjerna från dödens ängel. Och samtidigt som Jesus korsfästes på Golgata så slaktades påskalammet i templet. Jesus är offerdjuret och den som betalar borgen för oss. Det blir tydligt att Jesu blod är det blod som räddar världen. Som räddar var och en som tror till evigt liv. Det är Jesu blod som river ner den här skiljemuren mellan alla människor. Inte bara mellan judar och hedningar, utan mellan alla fiender. Därför att det är Jesus som är vår fred, står det.
Och fred innebär detta. Fred är ett tillstånd av harmoni och konfliktfritt tillstånd i en människa eller i ett förhållande till andra. Och när jag hör det så tänker jag på hur många människor det är som inte har inre harmoni eller som inte har eller befinner sig i konfliktfria zoner i världen. Som hör ihop med att människan inte har frid i sitt inre. Det är därför många mår dåligt idag. Men det är också så att människan styrs av makt istället för fred och harmoni. Och det skapar dissonans på många platser. Och det finns så mycket som kan skapa dissonans och skilja oss åt, som språk, utseende, olika åsikter, hudfärg, teologiska uppfattningar och mycket mer. Ibland så kan det ju tyvärr bli väldigt höga mänskliga murar emellan oss. Så höga och starka att de inte går att riva ner. Och sådana här murar skapar delningar och det innebär att man står utan gemenskap med varandra. Ja, kärleken går sönder och är utan fred. Och så här kan det ju vara i vissa länder och kulturer, men även i familjer, i kyrkor och församlingar, arbetsplatser eller andra grupper. Och vi har kanske erfarenhet av när det har funnits olika åsikter som har lett till splittringar eller till dåligt arbetsklimat. Och det är förödande för en enhet eller gemenskap. Men genom korset, genom Jesu försonande blod, så har splittringen mellan judar och hedningar försvunnit. Jesus gjorde det som ingen trodde var möjligt. Han tog bort fiendskapen. Han besegrade döden genom att bryta dödens makt och uppstå till livet. Han rev ner hela väggen, hela muren, och gjorde vägen till Guds kärlek öppen. Vi har fått tillträde till att gå in i det allra heligaste. Vi behöver inte stå utanför och titta på. Och det gjorde han för alla. För den fattige, hedningen, juden, för den vanliga svensken, ja, för dig och mig. Alla hinder rasera så att alla människor kan dela gemenskap med Gud. Och det Jesus gör på korset är att stifta fred för att vi ska bli en ny människa i Jesus. En ny människa som fylls av Jesu fred så att vi kan komma lika nära Fadern allihop. Frid och fred hör ihop. Och varje gång som vi tar emot Guds välsignelse så får vi ta emot av Guds nåd, av Guds frid. Alltså, vi får ta emot det tillstånd av inre harmoni som Jesus vill ge till oss och fylla oss med. Inte bara som en gemenskap, utan var och en. Och det är något stort när vi får önska varandra Guds frid. För då önskar vi varandra det bästa Gud kan ge, harmoni. Jesu död är den enda väg till frid med Gud och som leder till en gemenskap med alla troende. Och så här säger Johannes i 1 Johannesbrevet 1, vers 7. Om vi vandrar i ljuset, liksom han är i ljuset, då har vi gemenskap med varandra. Och blodet från Jesus, hans son, renar oss från all synd. Kristi försoning innebär enande av alla folkslag, judar som hedningar, i hans enda kropp, församlingen, som en ny skapelse.
Ingen av oss är längre gäster eller främlingar som Paulus säger här, utan har samma medborgarskap i Gud. Och vi fogas samman i samma byggnad som är Kristi kropp. Jesus kom med enhet. Och Paulus har förklarat tidigare i brevet församlingen som en kropp där Jesus är huvudet för denna kropp. Och här liknar Paulus de kristustroende med en byggnad, ett heligt tempel som rymmer alla. Där kyrkans grund blivit lagd av Jesu närmaste efterföljare, apostlar, profeter som har vittnat för hedningarna och andra. Jesus Kristus är hörnstenen som håller samman hela kyrkan, och genom honom så förvandlas byggnaden, alltså vi, till ett heligt tempel i Herren. Och på detta sätt så blir kyrkans gemenskap inte vilken organisation som helst, utan vi fogas samman till en andlig gemenskap där vi växer till en andlig boning åt Gud. Där Gud har valt att bo i kyrkans gemenskap, mitt ibland oss, där Jesus Kristus är centrum för att det ska bli ett heligt tempel. I detta heliga tempel, där kan gränser som finns mellan människor suddas ut för att Jesus har tagit bort skiljemuren. Detta blir tydligt i Herrens måltid, där gemenskapen bekräftas och utvidgas i Jesu kropp. För det är Jesus Kristus själv som bjuder oss till denna heliga måltid, där vi får bryta brödet tillsammans och ta del av Jesu blod som ger näring och försoning åt denna gemenskap. Och måltiden garanterar att alla ska inkluderas och att alla ska äta sig mätta. Och i detta heliga tempel så ska vi stödja och peppa och bära varandra som lemmar i hans kropp och gestalta Jesus Kristus. Han har visat vägen genom att riva ner skiljemuren och skapa fred för att alla ska ha samma möjlighet och tillträde till Guds kärlek och harmoni. Amen.